Höger 5 minus över krön, 120. Höger 5 över krön, 50. Vänster 5, 60. Höger 4 över 2 krön, 80. Över krön, 80. Höger 3 plus, halvgång över krön, 200. Vänster 3 lång, 80. Ja, det är höger 3 än det här, ja. 200 då. Vänster 3 lång, 80. Öppen höger 1 i vägskär. Kom här. 60. Krön 60, höger 500. Krön 50. Krön 120. Vänster 5 över krön 120. Krön höger 3 minus 60. Öppen hårdor vänster 120. Dubbelvarning, höger 6 över krön, 40, chikan, håll höger. Kommer chikan här, håll höger då, efter höger 6 då. Krön 80. Höger 5 över krön, halv långt 120. Höger 4 plus över krön, 250. Vänster 5 minus, lång över krön 60. Krön ner, krön ner, höger 4 minus, halv långt 50. Höger 5 minus 80. Höger 5, 100. Höger 5, 60. Vänster 600. Höger 4, 80. Vänster 4 plus under krön, 150. Vänster 4 plus, 80. Vänster 3 minus över krön, ner 80. Höger 2 plus, 100. Höger 2 plus här. 100, vänster 6, dubbelvarning, 100. Vänster 5 minus över krön. Till, ja, det var inga chikaner, det är ingen varning. Till höger 3 plus, lång över krön, 200. Krön 100, vänster 3 minus, 50. Höger 3 minus över krön. Vänster 3 är minus här. 50, höger 3 minus över krön, upp 150. Vänster 5 över krön, halv lång, över krön, 100. Vänster 5 över krön, halv lång, över krön, 100. Vänster 4 plus 60. Höger 5 minus, halv lång, 50. Vänster 4 plus här. Höger 5 minus, halv lång, 50. Vänster 4 plus över krön, 50. Höger 5 över krön, 120. Vänster 3 plus, 50. Höger 6, 50. Höger 4 plus. Till höger 5 över krön, 120. Vänster 6 över krön, 150. Varning, vänster 4 över krön, halv lång, öppnar och dyper över krön, 40. Höger 4 minus över krön. Till vänster 5 över krön, ner 80. Höger 4 plus över krön, 100. Vänster 3 minus till krön, varning ner. Höger 4 minus och uppgående vänster 1 vägskäl. Lite snabbt där va.
till höger 6 över grön 60. Grön 80. Vänster 5 minus 80. Vänster 4 plus neper 150. Grön 200. Grön vänster 4 över grön 100. Långt krön ner och upp 150. Vänster 5 över krön 120. Krön 80. Vänster 4 plus över krön 200. 80 och vänster 4 är. Höger 5 minus över krön nyper 100. Höger 4 plus över krön. Ner till höger 4 100. Höger 4, 80. Krön 200. Höger 4, det var det. Krön 200. Vänster 4 plus halvblock nyper 200. Krön 100. Vänster 3 minus eller krön 150. Krön 200. Varning krön. Höger 4 öppnar till höger 3 plus 40. Höger 4 60. Höger 3 plus. Vänster 4 över krön. Lång öppnar en nyper 120. Vänster 4 över krön 350. Inga skan 150. Där vänster 4 över krön 350 plus 150 då. Höger 4 plus över halv. Över halv lång 150. Krön 100. Höger 4 plus halv lång. Höger 5 minus 300. Litet krön 100. Höger 5 180. Vänster 5 minus över krön 100. Ja, vänster 5 minus över krön 100. Blir det höger 5 minus över krön 100. Sen har vi vänster 6 dubbelvarning 200 chikan håll höger. Höger 4 över krön 200. Höger 3 plus halvblock över krön 40. Vänster 4 minus 60. Höger 4 minus 60. Kom här. Höger 4 minus krön under 60 då. Krön 100, vänster 5, 80. Litet krön 60. Höger 4 minus 120. Litet krön 80. Vänster 4 minus krön 250. Krön 100, varning lyft 180. Här då. 180. Krön 50, höger 5 över krön, 94 minus. Till vänster 5 minus 60. Vänster 5 har en lång över krön, 120. Krön, ja, krön 120. Krön, varning ner, höger 50 då, höger 1 i vägskär. Höger 5, 180. Vad är det som reser? Vänster 5 över krön, 120. Ja.
Vänster 5 över krön, 120. Vänster 5 minus, har en topp 50. Höger 5, 300. Höger 6, 80. Höger 6 över litet krön, 100. Vänster 6, 250. Vänster 6 över litet krön, bryter 5 minus, 80. Vänster 5 minus, 80. Vänster 2 plus, närmare 300. Här då. Höger 5, 60. Höger 5 över krön. Höger 4 plus, halv lång, 50. Vänster 3 plus, 150, kom efter den här. Vänster 3 plus är 150. Höger 5, 150. Vänster 5 minus över krön, 100. Höger 5 minus, dubbelvarning, 80, vänster 4, fartdämpare, i tvärhål, håll höger i vägskär. Mm. 50, vänster 4 minus, öppnar halv långt, 60. Höger 3, 120. Höger 3 kommer här, 120. Krön, 120. Och höger 2 förbi mål, 250. Där ja. Fan, nästan en kapp då. Jag tror han lämnade över ditt kort på ditt. Ja, jag tror jag. Han står ju kvar där än. Ja. Nu fick han, ja. Ja, bra.